Mats Näslund gjorde sin elitseriedebut i Timrå IK 16 år, 3 månader och 19 dagar ung, vilket gör honom till den näst yngste elitseriespelaren genom tiderna. Men det var i Brynäs Mats skulle vinna sitt första SM-guld. 1980 blev laget svenska mästare i den första finalserien som avgjorts över 5 matcher. Mats vann senare ytterligare 2 SM-guld med Malmö IF 1992 och 1994. Men framförallt var det i NHL som Mats nådde sina största framgångar. Med Montreal Canadiens vann han Stanley Cup 1986, spelade 3 All-Star-matcher, utsågs till Canadiens mest värdefulla spelare 3 gånger och fick även Lady Byng Memorial Trophy 1988 som årets gentleman i NHL. Mina damer och herrar, Svenska ishockeyförbundets Hall of Fame, medlem nummer 10, Mats Näslund.